det är snart slut här på första uppgången av Sandviken Youth Camp. Hur tycker du att det går? Jag tycker att det går bra. Vi har haft otroligt tur med vädret. Idag, nu, precis i slutet på dag 4 så börjar det småregna lite. Vi har haft fantastiskt väder, bra uppslutning på barn. Bra åldersspann. Även lag från andra föreningar än bara Sandvikens IF. Så det är otroligt kul. Vad är liksom konceptet då? Vad är det vi jobbar på här? Men vi jobbar med individuell utveckling. Så vi pratar om isolerad teknik, men vi pratar också om spelförståelse och speluppfattning. Så idag har vi tränat på till exempel spelbredd och speldjup. Men framförallt för individen, så att de får in begreppen och förstår vad vi menar med det. Du sa att det var ett 30-tal anmälda. Är det en bra siffra? Ja, men jag tycker det är bra. För det var första liksom upplagan av det. Folk här i området vet inte riktigt vad det är för något. De vet inte riktigt vad de får ut av pengarna. Så att, nej, men vi är rätt nöjda och vi hoppas att det sprider sig. För att vi kommer ha den här fortsatt återkommande hela tiden. Det är redan bestämt. Ja. Använd yta! Bra! Nej! Vi går till vänster, Olle till höger. Ni är här på påsklovslägret. Vad tycker ni? Vad säger du, Viggo? Det är kul. Lärdigt. Vad tycker du då, Olle? Ja, det är roligt. Man får lära sig mycket. Ja. Är det inte skönare att vara hemma och spela tv-spel på lovet då? Nej. Det var bra. Vad är det bästa hittills under veckan då? Idag. Idag? Okej. Vad är det som har varit så bra idag? Vi körde mycket spel och Danilo var här. Okej. Är det bra att Danilo är här? Ja. Det är bra. De har lärt sig. Ja, det är bra. Härligt. Okej, vad väntar? Nu är det slut för idag.